denna bebådelsens dag så bjuder jag på saft och kakor. Ja. Ska du ha? Får vi sitta här hos dig? Ja då. Det var bra det, tack så då. Jaha, vadå? Sitt ner, sitt ner. Det finns ingen plats någon annanstans. Ser du? Kan du spela på där man icke med? Ja, oh, det kan farbror gissa på. Och kan både spela och sjunga. Ja. Vill farbror höra? Om jag vill höra, ja det är klart. Sätt igång det bara. Hört det hela mitt liv. Om du kommer till Knohult någon gång, gosse, så glöm inte att hälsa på oss, Åsa Nisse, du. Glöm inte på att kladda hattan också. Ja. Får jag lov att bestå på en sockerdricka? Ja, tack. Ja, forsken. Oj. Ja, du är Alia. En sån här klimp skulle det vara jag haft med, du. Då hade han nog inte blivit så fet. Nej.